Kan det komma? Det kommer inte. Och det är Zlatan Ibrahimovic. Vilken variant. Bra variant. Brodin, mål på Sverige. 1-0. Det blir mål. Det är det värsta jag sett. Det är inte klokt. Hallå där, Stammans Swedish House FIFA här och välkomna tillbaka till episod 4 av våran lilla miniserie här. Efter, det är typ som en comeback-serie som man kallar det. Vägen till EM-finalen. Vi har gått ganska bra för oss. Vi ligger ju i åttondelsfinal. Jag vet inte varför jag inte kommer ihåg vad det var. Men åttondelsfinal mot Tjeckien. Det är dags nu. 28 juni 2021, måndag. Tjeckien står för mötet. Det första vi ska kolla dock är hur står det till med Isak. Ni kommer ihåg den förra episoden. Han var skadad. Det står att han fortfarande är skadad. Jag vet inte riktigt hur dåligt. Jag kommer nog antagligen inte spela honom från start. Utan jag kommer nog sätta in Quaison just nu. Bara för att det är bättre att ta in Isak kanske i andra halvlek. Om det händer, om det behövs. Jag tycker inte vi ska dra ut på detta. Som jag brukar säga, det är lite av mitt trademark nu för tiden. Nu är det dags för åttondelsfinal. Hawaii-skjortan är på. Glasögonen är här. Jag hoppas verkligen att jag kommer behöva använda dem idag, för ni vet ju hur det står till. Gör jag mål, då kommer de här på. Nu kör vi åttondelsfinal. Dags att gå vidare till kvartsfinal. Okej då, jag var lite dum där. Ursäkta mig. Isak är för skadad för att spela. Jag försökte starta matchen, men det gick inte helt enkelt. Så han får gå upp till reserverna. Tycker vi tar in Sema istället. Han kan vara en bra spelare. Så tyvärr, ingen Isak. Vi får försöka lyckas utan honom, menar jag. Men nu kör vi. Nu är det dags. Tjeckien står till motståndet. Det är Sverige och vi ska försöka vinna utan Alexander Isak den här gången. Det kommer bli riktigt tufft, men jag tror ändå vi kommer kunna klara det helt okej. Jag vill bara säga det att, liten warning, det är väldigt, väldigt varmt i mitt rum just nu. Jag måste stänga alla fönster och allting. Det är typ 25 grader ute, så att ser jag lite svettig ut och så, då är det bara så det är tyvärr. Men det blir så när man har facecam. Men jag tycker att vi ska bry oss om det. Det är en varm, det är en härlig dag. Här ser vi Sverige, Tjeckien. Vi kanske kommer möta Ukraina eller Frankrike. Antagligen Frankrike nästa match. Det kommer nog bli väldigt svårt. Madrumsmötet. Men nu skiter vi det. Först ska vi vinna. Nu kör vi Sverige, Tjeckien. Vi är här. Klockan är 7 på kvällen. Och det är dags att lira lite fotboll. Eller fjuttboll som Zlatan brukar säga. Och spela fjuttboll. Och jag tror vi kommer ha en stor chans i den här matchen. Det känns som det. Vi är ju ändå favoriter enligt mig. Tjeckien är helt okej, men de är inget drömlag om man säger så. Här ser vi Claesson direkt. Se om jag kan fejka mig in. Helt okej. Får inte riktigt någon yta. Här ser vi Ekdal. Passar Larsson. Inte Quaison. Åh, helt okej touch. Riktigt bra start. Nästan ingen spelare. Och vilken chipboll. Offside, offside. Domaren offside. Yes, okej. Det där var offside. Men väldigt bra start. Fram och tillbaka redan. Och vi ser där. Offside med mil. Ut på kanten nu. Yes, Lustig. Direkt till Kulusevski. Han är inte offside. Han är inte offside. Jag tror jag kommer skjuta därifrån. Åh, vilken. Det var inte den bästa vinkeln. Men jag tycker jag skjuter. Väldigt fin räddning. Kunde ha gått in near post. Kanske skulle ha passat in mot Jordan. Men helt okej chans. Hörnan. Tror jag går in mot Lustig. Den går mot Lindelöf. Åh, jag tajmade det där helt värdelöst. Jag måste lära mig tajmade skott. Men just nu är jag inte så himla bra på det. Vi kör en hög press. Oh, det funkar ganska bra. Den går tillbaka till målvakten. Men vi kör en hög press den här matchen. Verkligen försöker få tjeckerna att känna sig stressade i alla moment. För att det är viktigt så att inte de får bygga upp sitt anfall. Här ser vi Claesson. Till Ekdal. Tillbaka in till Claesson. Mot Quaison. Nej, det där var fel spelare. Jag såg Claesson, han fortsatte att löpa. Jag tänkte passa mot honom, men jag riktade en fel. Om jag ska vara helt ärlig så känns det som att vi har vunnit bollen. Tappat den i mittfältet hela tiden. Jag vet faktiskt inte riktigt hur. Eller vem tjeckispelare ska se uppifrån. Jag vet inte om de är bra i försvar, i anfall. Det enda jag visste är ju såklart Peter Tjeck. Men han spelar inte längre. Det var många år sedan han slutade. Här ser vi Forsberg få lite yta. Kan stå en instickare mot Jordan Larsson. Ska han chippa? Åh, är det var offside. Men det var ändå ett snyggt avslut. Det hade inte gått in. Bra räddning av målvakten. Det är en fin instickare. Men jag tror det är, ja, det är precis en touch. Lite för sent. Men ändå en bra chans. Typ i 27 minuten. Fortfarande 0-0 i den här matchen. Tycker vi har spelat helt okej. Här ser vi Ekdal tappa bollen. Får den lyckligt nog till Quaison.
håller bollen lite. Finns egentligen ingen att passa. Tycker tjeckerna har försvarat sig helt okej. Okay. Passar in mot Ekdal. In mot Forsberg. Oh, jag kunde ha passat där. Men vi ser det ändå. Jordan Larsson. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Dålig kraft på det där skottet. Vi fortsätter att pressa på tjeckerna. Känns som vi har haft väldigt mycket boll. Men vi har inte fått några bra chanser. Helt okej. Okay. 1-2. Snyggt. In botterstolpen. Nej. Dåligt igenom mig. Springer de rakt upp. Vilket är farligt. Det känns som att jag har bollen jättemycket. Men jag har inte riktigt kunnat förvalta någonting. Kom igen nu. Quaison, ska du löpa eller? Quaison. Riktigt snyggt. Se om vi kan passa in. Nej, det var offside. Och jag vet inte vad det där för passning med Quaison. Det var tur nästan att det var offside. Men vi är så nära hela tiden. Det är precis lite för sent. Måste passa lite tidigare. Men vi har bra chanser. Men tyvärr inte denna gången heller. Ekdal. Oj. Det där är riktigt snyggt. Kom igen nu Jordan. In igen. Kom igen nu Quaison. Kan du göra som Isak? Det kan han göra. 1-0 i 42 minuten blir det faktiskt. Jag vet inte varför jag skulle säga 41. Men som sagt, tradition nu. Glasögonen kommer på. Vi leder med 1-0. Så himla viktigt. Det är ju Quaison. Som sagt, Isak är ju skadad. Men jag bryr mig inte. 1-0, det är det som räknas. Vi har faktiskt spelat väldigt bra den här matchen. Vi leder. Nu är det bara att hålla detta. Om man lyssnar noga så hör man de svenska fansen som har tagit sig hela vägen till någon arena i Europa som jag faktiskt inte vet vilken det är. Men vi leder med 1-0. Hoppas vi kan hålla detta in i halvlek. Ja, det är snyggt. Jag vet inte vem det där var. Jansson. Det här är farligt. De kommer i mitten här. Finns mycket ytor. Här kommer Schick. Det är bra försvarat av mig. Ingen straffdomman. Tack så mycket. Lindelöf. Och där är första halvleken färdig. Vi leder med 1-0. Det är Quaison. Jag vet faktiskt inte vad han heter i första namn, vilket är ganska pinsamt. Vi ser Zlatan där uppe, legend. Han kollar ner på oss. Vi har sett honom lite i soffan, se vad han tycker nu. Vi kan faktiskt höra lite från Zlatan. Zlatan, vad tycker du om matchen än så länge? No. So why are you talking? I ask you, I do my job. Are you a journalist or a camera guy? So he's low budget. Okej, okay, bra Zlatan. Han tycker att det ser bra ut. Riktigt bra. Vi leder med 1-0. 45 minuter kvar. Nu går vi till kvartsfinal. Kom igen nu Dejan. Jag ser dig ute på kanten. Nej, passa Dejan Kulusevski. Han var offside tror jag. Men Quaison. Frisparkdomar. Skojade med mig. Åh, jag vet inte vad som hände där. Det där tyckte jag skulle vara ett frispark. Här kommer Forsberg. Passar ut den. Nej, domaren. Nej, men du skojar med mig. Den här domaren har säkert fått en tjeckisk öl eller någonting. För det här är lite löjligt. De ska ju faktiskt ge mig frispark. Och såklart, nu ger det fördel till dem. Till Kral. Han har ett väldigt fint krull som man säger. Väldigt fin frisyr. Ingen aning om man faktiskt har afro på riktigt. Det var ganska kul om man har det. Det kanske kommer upp en bild om man har det. Men nu bryr vi oss inte om det. Bra försvarat. Men om han, Kral, har en bild. Eller en bild säger jag. Om han har en afro i verkligheten så kanske ni har redan fått sett en verklig bild på det. Snyggt. Kom igen nu Dejan. Löp. Och det där är så snyggt och lustig. Riktigt snyggt och lustig. Kan passa in den. Och det blir 2-0. Och det är Jordan Larsson som sätter dit den. Glasögonen kommer på. Vi leder med 2-0. Så himla viktigt. Riktigt snyggt spelat. Men jag tror faktiskt inte den bollen skulle gå hela vägen. Men det gör den faktiskt här. Vi kollar på reprisen. Kulusevski slår in den. Försvararen inte med. Vi leder med 2-0. Det ser riktigt bra ut att vi går vidare till kvartsfinal. Här får vi ut den. In mot Forsberg. Jag ser löpningen. Det är snyggt. Kom igen nu Forsberg. Och vilken räddning. Quaison på returen. Och det blir blockerat. Och den går faktiskt inte ens ut. Kom igen nu. In till Quaison igen. Se om Forsberg får en liten yta. Jag ser ytan. Det där var till fel spelare egentligen. Claesson vänder om. Claesson vänder om. Vi tappar lite momentum i det här anfallet. Men vi håller fortfarande pressen på. Ekdal tappar bollen. Och nu kommer de. Okej då, vi kommer göra ett byte. Detta kanske är ett misstag. Men jag känner mig ganska självsäker. Jag tycker in Sema och Olsson. Jag vet inte riktigt, men Sema har aldrig spelat. Se om han är en bra spelare. Se om han är en bra spelare. Lite roligt där. Men vi får se. 67 minuter. Hoppas att han kan göra någonting. Kommer Forsberg. Här kommer vi ut till Sema. Han slår en fin boll. Riktigt snyggt.
Ska se hans inlägg se ut mot Quaison. Och det där är så himla snyggt att se Ma direkt. Och det är faktiskt typ första nicken som jag nästan sätter i mål. Jag tajmar den helt okej. Okay. Vi kollar här igen. Quaison. Snygg nick, men vilken räddning av målvakten. Det börjar bli hett i rummet som jag är i. Men jag känner också i matchen att det börjar bli riktigt varmt. Det känns som att pressen är på. Tjeckien. Det är dags för dem att försöka göra ett mål om de vill gå vidare till kvartsfinal. Just nu känns det som att jag har ett väldigt bra grepp om den här matchen. Men som sagt, i fotboll, allting kan ändras. Det har varit misstag i Tjeckien. Men som jag sa, allting kan ändras i fotboll. Jag kan göra ett misstag. Det kan bli en skada, ett rött kort. Jag hoppas inte på det, men man vet aldrig. Jordan står där mot Quaison. Vet inte hur snabb den här försvararen är. Vänder om. Kom igen nu Quaison. Står där mot Jordan Larsson. Ja, det är så snyggt. Kommer den här mot Olsson. In mot Quaison igen. Till Jordan Larsson. Nej, han vände om. Oj, här kommer en kontring. Jag sa ju det, här är ett misstag. Min spelare bara föll ihop. Han blir tacklad med ingen straff. Och här är det fritt i straffområdet. Det är snyggt. Jag nickar tillbaka till målvakten. Riktigt viktigt. Oj, men här blir det farligt ändå. Och det är så snyggt. Jansson tillbaka till målvakten. Oj, nej, nej, nej. Olsen. Och det där är så himla nära. Jag säger det. Misstag kan hända. Riktigt snygg blockering av tjeckiska spelaren. Som tur är. Nej, det är snyggt jobbat av mig. Jag vill sätta dit 3-0. Jag vill göra det pinsamt för tjeckerna. Så vi kan få en ultra-touch. Vi får in den. In mot Jordan direkt. Vi är två spelare, jag vet inte varför jag passar. Det där var dumt av mig. Kunde egentligen bara skjutit eller göra något annat av det. Men jag tycker Sema är en riktigt bra spelare. Så att då vet jag det i framtida matcher. Men här ska vi inte prata om Sema. För nu kan det bli mål. Kommer tjeckerna sätta den. Och det är en riktigt snygg tackling, men det är snyggt. Åh, han missar! Precis att han missar i 92 minuten. Riktigt tur av oss. Dardida, och den går. Ja, det där är, ja, det där är tur. Nu ska det inte vara så långt kvar. 92 minuten. Målvakten går ut. Passar. Vi får den inte. Men där är matchen slut. Vi sätter på glasögonen en sista gång. Tack så mycket Sverige. Jag vet inte varför jag säger så. Men helt seriöst. Väldigt bra spelat av oss. Vi vinner den här matchen med 2-0. Tjeckerna hade egentligen inte en riktig chans. Men riktigt, riktigt bra. Nu tycker jag att vi går till menyn igen. Se vilka vi möter i kvartsfinal. Störst sannolikhet Frankrike. Så i nästa episod får ni inte missa det, för det kommer bli helt sjukt. Här vill jag bara cementera att vi dominerar totalt. 57% av bollen. De hade inte ett enda skott på mål. Olsen behövde knappt göra någonting. Så vi vinner faktiskt den här matchen riktigt lätt. Och här ser vi det på svart, på vitt eller i färg. Frankrike vinner med 3-1 mot Ukraina, och det betyder att i kvartsfinal kommer vi möta Frankrike. Det här kommer inte bli lätt alls. Men jag hoppas ändå ni kommer tycka om det. Jag hoppas att Alexander Isak är tillbaka. Verkligen, verkligen, verkligen. Vi behöver honom i den här matchen. Vi får se hur min taktik kommer gå. Antagligen kommer jag köra lite mer försvarsmässigt. Hålla i bollen. Hoppas kanske på ett lätt mål i, jag vet inte, hörna eller någonting. Men jag hoppas som sagt att ni tyckte om den här episoden. Skriv gärna i kommentarerna om ni har något roligt att skriva. Gilla gärna videon om ni tyckte den var bra. Annars behöver ni inte göra det. Men som sagt, nästa match, Frankrike, kvartsfinal. Då ses vi där. Hej då!